Jag vill ha en smart högtalare. Vad sägs om en smart anläggning istället? Det finns en till synes oändlig mängd smarta högtalare på marknaden idag. Men till och med presenterar någonting ännu bättre. En smart förstärkare. Det här är Bluesound PowerNode Edge. Och här är vi storbrorsan, Bluesound PowerNode N330. De här två rackarna kan göra precis allt en smart högtalare kan göra. Allt vi behöver göra här är komplettera med på högtalare, så är vi i kapp. Att använda en smart förstärkare som de här ger dig väldigt mycket valmöjligheter. Vill du ha högtalare du kan gömma undan i en möbel? Högtalare i taket? Eller på väggen? Du kan välja små högtalare, du kan välja enorma högtalare. Valet är helt ditt, de här hänger med på det mesta. Låt oss titta lite närmare på lillebrorsan, Bluesound PowerNode Edge. Det är en nätt, diskret liten förstärkare, men som fortfarande har tillräckligt mycket kraft för att driva även lite större högtalare. Om jag skulle rekommendera ett par högtalare till den här förstärkaren, så skulle jag rekommendera att kika på Dali Oberon-serie. De ger dig väldigt mycket valuta för pengarna, och de här kombon tillsammans är ett fantastiskt ljud utan att kosta allt mycket. Skulle vilja ha lite mer detaljer och lite mindre rock'n'roll, kika på Bowers & Wilkins 707 S3. Där får du ännu bredare ljudbild och ännu mer detaljer. Men det är ju en smaksak. Inte nog med att den här kan göra allting som en smart högtalare kan. Den här kan också agera soundbar, tack vare HDMI IR-porten på baksidan. Det här gör att du kan ansluta den till din TV med en HDMI-kabel. På så sätt kan du styra volymen och strömmen med samma fjärrkontroll som du styr din TV. Både Bluesound PowerNode Edge och Bluesounds PowerNode N330 används av ett system som kallas för BlueOS. Det här är ett multiroom-system precis som Sonos eller Heos. BlueOS är inte enbart ett system som används av Bluesound, utan det används också av NAD, DALI och en hel rad av andra tillverkare för att kontrollera allt från en förstärkare till en smart högtalare. BlueOS har också stöd för en väldigt högupplös streaming, hela vägen upp till 24 bit, 192 kHz. Storbrorsan N330 är ungefär dubbelt så hög, kan spela ungefär dubbelt så högt tack vare sina 2x80 watt. Den här tillåter dig att driva betydligt mera kompetenta bokhyllehögtalare och även en hel del golvhögtalare. 2x80 watt räcker långt. Du behåller alla de smidiga funktionerna från lillebrorsan som HDMI eARC, de kombinerade jacken för optisk kabel och 3,5 mm kabel. På storbrorsan N330 så hittar du även ett hörlursuttag på framsidan för dig som förare lyssnar på hörlurar med kabel. Du kan även ansluta hörlurar via Bluetooth. På ovansidan här sitter vi en kapacitiv touchpanel. På den så kan du ställa in hela 7 olika förval. Starta favoritspellistan, radion på morgonen. Du gör precis vad du vill. Om jag skriver en högtalarekommendation som matchar ganska bra med N330 så skulle jag säga att du ska kika på Bowers & Wilkins 706 eller 707 S3 ifall du prioriterar ett detaljerat ljud med en bred ljudbild. Är det så att du vill ha lite rockigare ljud med lite mer drag, lite mer oomph? Kika på Dalis Opticon 6 eller lillebrorsan Dali Opticon 2 MK2. Båda de här högtalarna ger en fantastisk ljudupplevelse. De här två är lätta att hantera och lätta att rekommendera. Det är två stycken fantastiska förstärkare i kompakta, smidiga paket som tillåter dig att strömma musiken trådlöst. Är det så att du eller någon annan du känner behöver en förstärkare som inte är alldeles för stor, inte kostar alldeles för mycket, men låter fantastiskt, så är någon av de här två ett säkert kort. Det här är två fantastiska förstärkare som ger dig väldigt mycket ljud för pengarna, väldigt många funktioner och de är riktigt snygga också, om jag får säga det själv. Om du inte håller med mig eller inte tror mig, sväng gärna förbi några butiker och provlyssna på dem. Skulle du vilja provlyssna ännu mera? Glöm inte, HiFi-klubbens buy and try policy tillåter dig att köpa produkten, provlyssna hemma i hela 60 dagar. Är du inte nöjd får du pengarna tillbaka. Så väntar du på? Köp dem! We'll be right back.